celle d'aller au sofa. Mina damer och herrar, nu är vi nära. Fy satan vad det tar sig. Ja. Jag ser gärna att manskören närmar sig mig. Nu är vi också. Hörrni, Kittelfjäll, jag vet att vi har många, många nya vänner här ikväll. Vi har både nya och gamla vänner här ikväll. Och jag blev inspirerad av en herre idag på morgonen. En i bussen som sa det. Bengt-Erik Gran. Vem är han? Bengt-Erik Gran. Är han inte ifrån Kittelfjäll? Vem är du? Räck upp en hand. Det var en av herrarna här. Bengt-Erik Gran, han stod framför Borkafjället. Och den här herren som såg det, han såg den här siluetten. Ni alla ser i bakgrunden, Borkastupet. 700 meters vertikalt stup, och där stod Bengt-Erik Gran och berättade om sitt åk 1966 i Portillo i Chile. Vet ni var han tränade någonstans? Bengt-Erik Gran tränade i sommarleden här uppe. 1966 så ledde Bengt-Erik Gran med 4 sekunder i andra åket. Men det gick till helvete. Han stöp några portar före mål. Vem skapade denne man? Jo, detta berg. Kittelfjäll, don't ever forget it. Ah, bravo, bravissimo. Så var det. Och Anders fyller 50 år i kväll. Nu sjunger vi. Ja, må han leva! Ja, må han leva! Ja, må han leva! Ja, må han leva ut i 100 år! Ja, visst ska han leva! Ja, visst ska han leva! Ja, visst ska han leva ut i 100 år! Ett fyrfaldigt leve för Anders! Han lever! Hipp, hipp! Hurra! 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 Äldre blir vi aldrig! Nu är vi alla inne på dödhalvan! Härligt! Well, he tamed every Lulu Bell goes every Thursday evening with her swell bows. Rubbing elbows, come with me and we'll attend their jubilee and see them spend their last 2 minutes putting on the red. Boys, look at that man. Right here in Colorado. I mean, John, I'm talking about that ball. Oh, hey, hey. Ett helt hemmabygge. Skål. Skål. Hepp, hepp. Hepp, hepp. Hur då? Men jag tänkte ta någon målla bäst till liksom hanbuken. 6 meter till veckan. Vilket pris liksom, 3 papp. Liftkort och hela rubb. Hallå. Alla spår är igenblåst också. Man kan ju egentligen bara försvinna. Konstigt av allt är när de kom fram och trevade sig fram där. Helt plötsligt så stod en person bara så här. Liksom. Mm. Det var fjälljägarna ute. Alla låg nedgrävda i byackor. Så hade de någon på vakt där som var på jorden. Med vapen och grejer. Så man känner det. Ja, precis. Fatta höger skida. Gör en svepande rörelse. Vänster skida följer efter. Ställ dig i störtloppsposition. Akta för småsten. Proceduren upprepas. Ja, det är lätt.
Det var mest lite lyckansning. För att det kändes som att det var dags att smita iväg och att det just var hon där. Så det kändes bara bra och rätt. Titta, där är Matte. Ja, vi släpar ju på honom också här i fjällvärlden. Ja, det är ju sånt vänner är till för. Ja. Du förstärker. Nu är du bara 50 meter kvar till toppen. Kommer jag in bra? Ja då. Jag blir lite klok på hur vi ska ta oss hem här sen. Ja! Ja, det var skönt. Ja, friska tag. Jag fick vi lite ny sköljning. En sån här pedalsköljning. Ja. Ja, det är ju snyggt. Ivar, nu är det så här. Du filmar. Ja, jag tänker överleva. Jag ger mig iväg nu. Vill du säga någonting till eftervärlden? Jag hälsar Petra att du var seg som vanligt. Bästa Moet. Champagnen tycker jag, Moet Chandon. Det har gått sådär. Nej, bollingen. Armen vinkel, fick energi. Så var det menat, vi ska ju renat vårt mål. Alkohol, ja, vi ska dansa, dansa. Sväva som på mål. Ströröda rosor i vårt hår. Hej, skål, botten upp. Här ska vi hökas, ljum, ljum. Kan få en sämna här, Filo. Ja, det är ett magiskt ögonblick. Vi bara dundrar fram musiker från Kittelfjäll här och helt plötsligt så dyker upp en gitarrist här. Sten-Ove har ju turnerat med många band i Europa och i världen. Ni kanske inte känner till Europa. We'll be right back.